man. Nej, jag är nästan åldern. Jag har varit 20 år i branschen drygt. Jag tycker det här är väldigt viktigt att säga. Som musikalartist eller skådespelare, sångare, man är med i musik, dramatiska uppsättningar, så vill man ju liksom vara med om det här unika. Man vill vara med om det nya. Och det är väldigt sällan som man får vara det. Ofta så kanske man har gjort Les Misérables eller Miss Saigon, som har gått liksom så många uppsättningar. Och det finns liksom då några som gjort det innan, och det ska aldrig, man ska förhålla sig till saker. Här får vi skapa någonting helt nytt. Och att få göra det på en privatteater är helt sjukt. För att det borde vara på en institution. Så att det är lite omvända världen här. Stadsteatern satt upp My Fair Lady, som man skulle kunna tycka är en privat teatertitel. Det blir flera här som har med i väg. Ja. Och så är det, och de gjorde den nytt och fint, och det finns ingen värdering i det. Men det intressanta är att Oscarsteatern, som har varit fullt av glitter, som har varit fullt av liksom flärd, har aldrig sett så mycket trä på scen. Någonsin. Och att våga göra en urpremiär av Så som i himlen, kan man först tycka, ja men det är en känd titel, bla bla. Men det är inte självklart på något sätt. Så att det vill jag tacka er för, att ni vågar. Att ni vågar göra det här, för det är fan inte varje dag det händer. Och jag tror en femplussare som vi nu har fått i Aftonbladet är ju liksom... När hände? När det var ens du måla det? Ja. Ja. Okay. Och det var 24 år sedan. Ja, och sen kom vi tjus. Ja, just det. Det var ingen ny premiär. Så jag vill bara ge den, och det ni också gör, det är att ni skapar arbetstillfällen. Vi som sitter här är på grund av er. Och det kan jag säga som Johan, förlåt, såklart, ja men, ja, men ni hänger ju upp alltså. Som egen liten producent så blir jag ju väldigt glad när jag får fakturor från musiker som man kan betala. Det finns någonting liksom härligt i det där. Men som man liksom det här, och då förstår den känslan att kunna skapa det här, måste vara helt fantastiskt. Men en tacksamhet tillbaka till er för att ni vågar. Och det är fan med, det är respekt. Det är respekt. Och sen vill jag också rikta, förutom då, alltså den här historien är ju en historia om en grupp. Och jag har sällan varit med i en ensemble där det är så snällt. Det är så, alltså jag har ju helt enkelt kompenserat min roll. Jag försöker kompensera, för jag tycker det är lite jobbigt att vara sådär jävlig. Man kompenserar om man får, men att det är så snällt. Och jag vet inte vad som är kast, det är säkert jättemycket såklart att vi är de vi är. Men det är också det handlar om, den här Ljusåkers kör uppe. Och det skapar en sån jävla gemenskap och, om jag får kalla det, platt organisation. Om ni förstår vad jag menar, till skillnad från det här hierarkiska. Och det blir jag väldigt, väldigt glad för. Och sen vill jag rikta ett särskilt tack till Marcus, för du måste ha haft ett helvete. På ett sätt. Nej, men med hela den här processen och med... Och jag gillar att vara transparent. Vi såg alla Kai där ute som var galen och skrev, och han hade sin lilla lampa som han skulle släcka och tända för att vara av respekt, och jag förstår det. Problemet var ju att när lampan släcktes så tändes hela tiden, så man bara, vem är det där ute som var så? Liksom. Hur du har lyckats hålla vattentäta skott mellan olika, jag vet ingenting, och det är jag jätteglad för. Men jag förstår att det har varit en jäkla process.
Och det blir man ju otroligt imponerad av, att du har lyckats hålla det så hårt mot oss och mot vilket har skapat en trygghet. Så jag kan säga att jag känner mig trygg med varenda person här runt hela bordet, och det är fan inte vanligt. Så skål för det. Skål.